kilometer dat hier een zwing. Verder naar beneden. Ja, det är en utsving med bilen. Och det är alltså ett oerhört komplicerat moment. Att kunna svänga med bilen på det här sättet. Och det är säkert i lätta bilar. Ja. Ja, det var väldigt dåligt. Det är fantastiskt. Ja. Gjorde en utsving på två hjul.